Hej allihopa och välkomna ska ni vara till en ny video på min kanal igen. Japp. Och idag är vi ute och cyklar igen. Japp. Cykelrunda del 2. Yes. Ja, jag gillar att vara ute och cykla så. Japp. Så är det. Ja. Det är bra att cykla, då får man bra motion och så får man frisk luft samtidigt. Japp. Och så är man ute också. Det är väldigt bra. Så är det. Jag gillar att röra på mig och sånt. Jag försöker göra det så mycket jag hinner. Ja, jag tycker det är viktigt för mig att vara ute i friska luften och cykla. Ja, jag gör det så mycket jag hinner faktiskt. Japp, så är det. Härligt. Yes. Så är det. Ja. Ja, imorgon är det skola igen då. Ja, så är det. Härligt. Yes. Ja, så är det. Yes. Ups. Lite bucklor på vägen. Så är det. Men det gick på ändå. Yes, så är det. Ja. Så är det. Yes. Så kan det vara. Ska vi se. Så är det. Ja. Härligt. Yes. Ja. Det är kul att vara på den här cykelvägen här. Så är det. Yes. Oops. Jag kör på dem. Jag kör på buskarna nere. Så är det. Ja. Yes, så kan det vara. Ja. Ja. Så är det. Mm. Japp, så är det. Natur. Det är många löv som har fallit ner här. Så är det. Yes. Så är det. Yes. Ja, det är, jag gillar att cykla. Det är skönt. Då kommer man ifrån sin hemmet i alla fall. Det är att man kommer ut lite och rör på sig. Det är viktigt. Ja, så man får motion. Det är bra för kroppen och för hjärtat. Yes. Så är det. Ja, och nu börjar det bli lite kallare också. Vi börjar röra oss mot hösten nu. Ja, så är det. Yes. Härligt. Ja. Hösten kommer allt närmare nu alltså. Så är det. Ja. Och snart är ju sommaren över för det här året. Det gillar jag. Då börjar mina favoritårstider. Hösten och sommaren. Eller hösten och vintern menar jag. Just det. Så är det. Japp. Härligt. Yes. Ja. Yeah. Så är det. Japp. Härligt. Yes. Är det soligt idag också? Så är det. Sol. Härligt. Yes. Så är det. Yeah. Ja, men jag har inget att berätta nu. Det är bara det att temperaturen är runt 14-13 grader, så det är inte varmt precis. Nej, nej, nej. Så är det. Ja. Så är det.
Yes. Det är en extra väg som man kan åka där. Så är det. Här vid skogen här och så är det. Yes. Jag kör den här vägen i alla fall. Så är det. Jag ska cykla till skolan imorgon också, så ni vet. Jep, imorgon ska jag cykla till skolan. Det blir kul. Yes. Ja, härligt. Yes. Ja, men då får jag tacka för att jag har kollat på den här videon. Glöm inte att prenumerera, kommentera och ge mig tumme upp, så missar alla nästa video. Så får ni ha det bra. Hej då. Ses vi.